Hej och välkomna till den här filmen i serien om Club 300s nya hemsida. Den här filmen handlar om ett nytt och viktigt begrepp, nämligen rättelsesiffror. Den här filmen kommer att gå igenom principerna för rättelsesiffror. De är viktiga att förstå för att man fullt ut ska kunna utnyttja funktionerna på nya kryssavdelningen. Det finns fler filmer om hur man praktiskt går tillväga för att använda de nya funktionerna. Det finns också en manual på vår hemsida som man kan ladda ner och läsa. I den här filmen så kommer vi gå igenom vad rättelsesiffror är för någonting. Hur rättelsesiffror skapas, var de visas någonstans och när jag behöver ändra en rättelsesiffra. Kort sagt kan man säga att rättelsesiffror är ospecificerade kryss från gamla hemsidan. På Sverigelistan och årslistorna på gamla hemsidan så fanns ju alla arter specificerade till art och datum. De här är nu överflyttade till nya hemsidan och de utgör grunden för alla nya listor. Men alla andra listor på gamla hemsidan de var ju bara baserade på en siffra som man uppdaterade. Exempelvis landskapslista, månadslista, tomtlista, världslista och så vidare. Exempelvis så månadslistan för maj på gamla hemsidan innehöll ju varken blåmes eller dvärgön utan det var ju bara en siffra. Och detsamma gäller ju för de här andra listorna. När vi nu har flyttat över all information från gamla hemsidan så har vi börjat med att detaljera alla listor så mycket vi har kunnat. Och då har vi baserat det på de kryss som finns tillgängliga, nämligen Sverigelistan och årslistan. Så det innebär att om en person som på gamla hemsidan hade 310 majkryss så bestod de kryssen egentligen bara av en siffra. Men när vi har flyttat det här till nya hemsidan så visar det sig att 116 av de här kryssen består av specificerade arter. Det är helt enkelt arter som den här personen antingen har Sverige kryssat eller årskryssat något av de åren de har haft en årslista i just månaden maj. Och Då kommer de att bli specificerade på nya hemsidan. Men eftersom det då saknas 194 stycken arter som är ospecificerade så kommer rättelsesiffran för majlistan att bli antalet kryss minus de specificerade kryssen. Alltså 194 i det här fallet. Och Då är frågan, vad visas då de här rättelsesiffrorna? Jo, då har vi en majlista på 310 kryss och en rättelsesiffra på 194. Och går man då in på en person på majlistan på nya hemsidan så kommer det att se ut så här. Högst upp till vänster här så ser vi antalet kryss, nämligen 310 i det här fallet. Och vilket som är det 310 om det är krysset, i det här fallet en Moltoni-sångare. Men uppe till höger så kommer man att se hur många ospecificerade arter och totalt antal arter den här personen har. Och Där har vi då de 194 som är rättelsesiffran. Så rättelsesiffran är helt enkelt ospecificerade arter på en lista. När kan man då behöva ändra en rättelsesiffra? Om vi säger att vår skådare som hade den här majlistan är på Öland och får se en fiskljuse. Och Det råkar vara den första personen ser för året och vill nu uppdatera sin årslista för 2020. Då lägger man till fiskgjuse. Men då visar det sig att tidigare år så har skådaren aldrig, alltid sett fiskgjuse tidigare än maj. Så därför finns den inte med bland de specificerade i kryssen utan är bara med i den här rättelsesiffran för den är ju sedd i maj tidigare. men... Aldrig som ett årskryss eller livskryss. Det innebär att om inte skådan rättar till någonting efter att ha lagt till den här fiskljusen så kommer majlistan felaktigt att öka till 311. Så för att rätta till det så går man in på hemsidan och sänker sin rättelsesiffra till 193. Då kommer ju allting att bli rätt igen. Kan man då undvika att behöva uppdatera sina rättelsesiffror på något sätt? Ja, det kan man. Genom att gå in på, eh, hämta upp sina gamla obsböcker och listor och specificera sina listor så mycket man kan. Så kommer man ju att minska de här rättelsesiffrorna och eh, till och med eliminera dem fullständigt. Och om alla dina rättelsesiffror är nere på noll så kommer du aldrig mer behöva fundera på det. Utan då kan du bara lägga till nya obsar på nya hemsidan och då kommer de att ge dig kryss i de fallen de ska. Du kan också välja att fortsätta att föra dina listor som enbart siffror. Och då är det ju rättelsesiffrorna du kommer att uppdatera. Men det är ju en betydligt sämre totalupplevelse och du kommer att behöva lägga mer tid på att uppdatera. Och det är ju det vi vill undvika med nya kryssavdelningen. Det var allt för den här filmen. Jag hoppas att ni har lärt er lite mer om begreppet rättelsesiffror och ospecificerade arter. Och också förstått lite mer om principerna kring nya kryssavdelningen. Som jag sa tidigare så finns det fler filmer som beskriver mer praktiskt hur man går tillväga för att använda nya kryssavdelningen. Och På vår hemsida så finns också en manual att ladda ner och läsa gällande den nya kryssavdelningen. Tack så mycket!